Adam, Växjö-Lakers är tillbaka på vinnarspåret efter två raka segrar. Hur är känslan i truppen? Nej, men jag tycker det känns bra. Vi har fått slåss hårt för poängen och vi har lyckats ta en del poäng nu på slutet. Och riktigt skönt att vi lyckades ta två segrar förra veckan, så vi har en bra känsla nu. Ja, du är en stor anledning till segrarna då du stött för fina prestationer. Vad säger du om din egen form? Nej, men det känns bra nu. Jag får spela lite på rad här och det kanske jag inte gjort tidigare under hösten, så nej, det känns skoj och jag känner mig mer och mer varm i kläderna. Och alldeles strax ska ni sätta er på bussen mot Stockholm och imorgon inleds back-to-back-mötet mot Djurgården. Vad blir viktigt för att ta poäng i de båda matcherna? Nej, men det är väl det vi har pratat om mycket på slutet, att vi har varit lite för mycket upp och ner i matcherna. Och det är som sagt, vi behöver få upp det här, att vi går ut från start, att vi inte kommer i tredje perioden som har varit mycket, utan att vi måste spela bättre hockey över en hel matchet. Och på lördag väntar returmötet i Vida Arena som blir sista hemmamatchen före jul. Vilket stöd hoppas du på från publiken? Nej, vi hoppas ju på ett grymt stöd och självklart att vi får fullt hus. Det hade varit kanon nu i slutet där på höstsäsongen. Och hur skönt hade det varit att gå in i juluppehållet med 6 poäng? Nej, det är det vi ska jobba för. Det hade varit enormt skönt. Så det ska vi försöka lösa nu. Tack så mycket, Adam, och lycka till här i veckan. Tack så mycket.